Då har vi Ahmed som får en lönehöjning då med 5 Och Från början så har han en månadslön på 28 400 kronor. Och frågan är hur tror du han tänker? Ja För det första så tror jag att han är glad att han har fått en löneökning. Och sen så tänker jag så här att han har tänkt att från början så har jag 100 Och så ökar min lön med 5 så 100 plus 5, då har jag 105 Det vill säga en förändringsfaktor som är 1,05. Och Om jag tar den här lönen då som jag har från tidigare och multiplicerar med förändringsfaktorn. Så får jag min nya lön. Så man multiplicerar. Den Gamla månadslönen. Med förändringsfaktor. 1,05. Så får jag... min nya lön. Sådär, det är ungefär vad jag tror han tänker här.